välkomna till Bäst i test. Programmet där vi undersöker kreativiteten hos våra medverkande. Och hur gör vi det? Ja, vi har gett dem en mängd till synes enkla uppgifter som kan lösas på en mängd olika sätt. Och testpanelen består av ädel, friskt vågat, hälften vunnet adel. Här har vi the hardest working man in showbiz, Claes Malmberg. Vi har kvinnan som har gett teatersport ett ansikte, Pia Johansson. Hon har vunnit både Guldbaggen och Kristallen. Här kommer Bianca Kronlöf. Och här har vi radiohjälpen himself, Kodjo Akolor. Men vi behöver också en gästtestare i varje program. Och den här gången har vi tagit hit ingen mindre den firade stjärnan och uppskattade aktrisen Eva Röse. Hoppsan, jag tror att jag glömde att presentera min bisittare. Mina damer och herrar, David Sundin. Ingen fara. Jag sitter vid... Du kanske såg över mig bara. Nu ska inte du vara bitter bara för att du har fått ett lite mindre skrivbord. Utan det vända start, ska du säga. Jag trivs jättebra här. Välkomna. Tack så mycket. Ja, vet ni, jag har alltid hävdat att roliga människor är mer kreativa än de som är tråkiga. Nu är det lite upp till bevis här. Kodjo, tycker du att du är bra på att tänka utanför boxen? Jag tror nog att jag tänker att det inte finns någon box. Okej. Är du med? Du har öppen planlösning i hjärnan. Öppen planlösning. Ja. Det är tomt och luftigt i mitt huvud. Jag ska säga. Så här är det. Allting ska ges poäng och den som har mest poäng i slutet vinner. Jag tycker vi drar igång det första testet så de kan få sina första poäng. Vad har vi där, David? Ja, det första testet var ju att ni fick i uppdrag att ta med ert mest värdefulla objekt hit. Så kommer Babben att betygsätta och sen då kommer det fina kråksången att de här grejerna ni har tagit med de bildar då kvällens prispott. Ja. Så vinnaren tar med sig hela lasset. Alla priserna. Hela lasset med Man grejerna måste lämna på Ni riktigt. blir av med dem. tar man med sig. Ja. Men vadå? Om ni inte Det är lite vinner. kul. Eva med Får man sitt ångra barn. sig? Nu tycker jag att vi går över och tittar på föremålen. Varsågod. Pia Johanssons mest värdefulla föremål är en flaska äkta heligt och helande vatten från den berömda källan i Lord. Eva Röse har till tävlingen donerat ett fotografiskt konstverk av Carolina Henke till ett uppskattat värde av 60 000 kronor. Tack för den, Eva. Kodjo Akolor har en gång i tiden fått ett armband från den legendariska musikproducenten Quincy Jones. Självklart lägger han in den i potten. Tack, Kodjo. En trädgårdsdekoration i plast i form av ett rådjur är Bianca Kronlöfs bidrag. Uppskattat värde i kronor? Ingen aning. Och Claes Malmberg tog med sig en stor burk med blandade småmynt. Svenska och utländska, gamla och nya. Värt runt 1 000 uppskattar vi det till. Pia, vad händer om man dricker av det här vattnet? För jag såg att David smuttade på det förut, men jag tycker inte det verkar ha hänt någonting. Ja, men så har han blivit helt förvandlad. Han är ju assnygg idag jämfört med att jag träffade honom senast. Skimmer omkring det. Och Eva, i skuggan av det här, att du har sett vad de andra tagit med sig, ångrar du att du tog med en Henke för 60 000? Alltså, jag ångrar inte om man kan få komma över det här vattnet till exempel. Om man kan byta så att man kan... Nej, ni kan inte byta. Men jag Vinnaren har tyckte allt. så här, va? Det enda som jag tycker egentligen är någonting som man kan sakna eller ångra om det försvinner, det är ju foton. Och då är det mer så här kanske privata, personliga foton. Så tänkte jag, det är inte värdefullt kanske för någon annan. Och jag tar väl med då ett foto som kanske ändå är lite värdefullt. Men jag trodde ju inte att jag skulle behöva ge bort det till Claes eventuellt. Liksom. Jag måste säga så här, Nej, jag tror inte att det är Claes, men risken jag- är liten faktiskt, känner jag. Att just jag får med mig det. Hörrni, jag har värderat era olika saker som ni har tagit med er och jag har gjort så här. Pia, 5 poäng. Mycket bra. Värdefull, bra. Ja. För lite vatten. Är det högsta poäng för? Ja, det är högsta poäng. För lite vatten. Det är Ja, men heligt. Sverige har jag kan ta med hur mycket vatten som helst. Det är heligt vatten. Ja, men heligt Flaskan vatten. också. Jag kan väl säga att det Jag tycker är väl att det är helt allt vatten Så heligt kan man inte där, ha. så där är nu. Pia fick 5 poäng. Kodjo fick 4. Va? Ja. Det där är fusk! Det var vatten! Eva, du fick 3. Fick jag 3? Ja. Claes men fick alltså. 2 poäng för sin penningburk. 2 poäng. Och Bianca är ledsen, men det där rådjuret är värt 1 poäng. Och härifrån kan det bara gå uppåt, kan man säga. Ja, men Ja. tack för den här uppförsbacken, Babben. Varsågoda. Och Tack detsamma. nästa test
test, det kommer inte att ske här i studion, David. Nej. Nu ska vi bege oss till Bäst i testhuset. Det är där vi utför de flesta av våra tester. Det är vår spelplan, vår arena kan man säga. Ja, då rullar vi dit. Tjabba! Halloj! För mycket energi på dig. Ser ut som början på en så här modern dansföreställning. Och där får jag öppna. Jajamän. Alltid lika allvarlig. Ska vi se. Placera dessa 3 bollar innanför cirkeln på toppen av kullen. På toppen av kullen. Testet är genomfört när alla 3 bollarna ligger stilla i cirkeln utan att du vidrör dem. Vilken cirkel? Snabbast vinner. Din tid börjar nu. Vart är cirkeln? Vänta, paus! Paus! Precis så är det. Alla 3 bollarna ska kände ligga den still uppe i cirkeln utan att man vidrör dem och kortast tid vinna. Vissa av er har ju dokumenterat bollsinne. Claes, till exempel, gammal fotbollsspelare. Ja, absolut. Så, Jag hade ju också jättebra bollsinne. ja, du hade det. Ja. Ja, du har väl stått i mål i fotboll, eller? Ja, just det. Ja. På OS-nivå. OS-nivå, ja. David, du var ju med vid de här inspelningarna. Vem tycker du vi ska titta på först? Ja, jag tycker vi kan vara artiga och göra som så att vi börjar med vår gäst i det här programmet, bollfantasten Eva Röse. Ja. Som sagt. Vilken Det är cirkel? lite vitt, det Satte blir du så på? det sluttar. Nej men gud, varför Ja, nu har är vi jag de här igång. skorna? Men nej, men vad fan? Det här går ju inte. Jag sa att det sluttade. Det sa jag. Vänta, Jag var tydlig med det. stanna. Jag måste ha en pinne. Så, här är det bra. Ligg där. Kan du inte bara... Men fan, kom på den här jävla idén. Den tar vi. Här. Ja! Okej. Men gud! Ja, det här funkar ju inte med de här klackarna. De är superfina, men det funkar inte. Kan man inte bara... Så där gör vi. Nej! Ah! Det där var bra. Stanna där! Stanna där! Nej, fasen. Stanna här nu då. Så. Här har du din kompis. Alltså ursäkta, det här är så jävla... Vem kom på det här med klackar liksom? Nej! Nej men vad fan! Åh gud vad blött det var. Jag säger så blött om fötterna. Boden. Va? Skämtar ni? Nej men gud alltså. Så ja. Så killar. Är ni med mig nu? Kom grabbar, var inte ledsna nu. Kom. Nej men det finns risk för aggression. Åh gud. Så, titta. Så. Men det där ser ganska bra Jag ut. tycker också det. Jag känner segerns sötma. De där Så. två är ju Där, innanför killar. linjen. Räknas det här Och nu? så ska vi se, de ligger stilla och du nuddar inte. Då stoppar vi. Bra jobbat. Tack ska du ha. Det säger jag alltid till. Ja. Man ser försökte- målvaktstendenserna. Man ser utsparkarna. Paniken. Man ser paniken. Ja. Jag kan känna att jag plötsligt alienerade mig. Jag känner att den här personen känner inte jag. Alltså på riktigt. Det här är inte okej någonstans. Men du kämpade väldigt Hon hårt. pratar ju med bollarna. Ja. Är det inte okej Men alltså? du försökte fotboll, du försökte volleyboll. Ja. Du försökte tejpen. Vad var planen här? Ja, men jag tejpar ihop dem liksom och bär i mitten som ett handtag. Ja. Som du vet, en bowlingväska som är lite genomskinlig. Ja. Men det är självförtroendet av någon. De står där nere och ska kicka upp den och lägga den. Alltså jag måste säga, det är inte en Zlatan i den. Men det självförtroendet, Claes, har byggt mig. Ja, jag Och vet, liksom, jag vet, det jag hade vet. kunnat gå. Ja, det hade kunnat gå. Ja. Nej, jag måste säga, det är bland det Tack. bästa jag har sett på tv. Vad kul. Jag tror aldrig jag har sett något. Det var Vi oerhört ska roligt. se om det är någon som kan matcha Evas tid. Vem säger vi härnäst? Då tycker jag att vi kollar på ett litet hopklipp av Pia, Kodjo och Bianca. Då kommer vi få se ett ganska brett spektra av olika tillvägagångssätt. Din tid börjar nu.
Jag kanske borde ha kollat ifall cirkeln var där uppe först. Eller borde ha tagit med sig något typ av grej upp också. Annars? Bra eller? Jag orkar inte gå längre. Den får plats där. Den här får plats där. Här kanske. Det här är någon som har tänkt nu. Nu har någon tänkt igen så här. 1 minut! Men gud! Nej! Varför gör jag det här? Så vem har någonsin blivit glad av en pilatesboll? Det där ser bra ut och... Där! Bra jobbat. Ja, Jag vann! vad blev det? Säg inte. Ja, Pia, du gjorde ett heroiskt försök att få upp alla 3 bollarna på ett svep Ja. där. När insåg du att det vette fasen om det här går? Ja, men typ ganska omgående skulle jag vilja säga. Ja, nej, men jag förstod ju att grejen var, och varför jag har korg. Jo, jag hade ju korg med mig där. För jag har ju spelat basketboll, basketkorg, tänkte jag så här. Nej, men att jag visste att jag skulle få problem med dem, att de skulle rulla ner. Så det var bra att ha en korg med sig. Skitsmart. Den kommer att få användning av, som ni märker. Mycket bra. När man inte har mycket någon luft kvar när man har kommit upp till den där. David, hur ser tiderna ut här hittills? Ja, jag vill inte avslöja exakt hur det ser ut, men jag kan säga så här mycket. Den som var snabbast då av de här 4, alla utom Claes, var 3 minuter och 42 sekunder. 3.42. Ja, okej. Är det någon här som vill ta åt sig äran? Kodjo? Nej, det kan Ja. ju inte vara Kodjo. Nej, Nej, okej. omöjligt. Det kan inte vara någon av de 4 som vi gjort det på 3:42. Det Inte tog ju Eva. realtid här och den är ändå klippt. Men nu är det bara du kvar och du har ju fotbollsbakgrund, även om det var ett tag sedan. Sitter takterna i? Det tycker jag att de gör på många sätt. Faktiskt. Det När tycker du jag... ser det tempo de andra höll här, tror du att du kan matcha? Ja, jag skulle vilja säga att tempomässigt är jag inte det minsta orolig för Nej, att jag ska... okej. Jag kände inte så här, oj vad det svindlar, vad fort det går. Nej. Oj då, nu spelar vi på allsvensk nivå här, oj då. Vad passningarna kommer. Vi ska väl ta och se om Claes kunde matcha tiden 3.42. Testet är genomfört när alla 3 bollar ligger stilla i cirkeln utan att du vidrör dem. Snabbast vinner. Din tid börjar... Vänta lite. Jag måste tänka igenom detta nu. Nu har jag inte sagt det. Men nu ska jag vara smart. Södde. Nu jävlar. Södde. Vad är det nu? Jag får göra vad jag vill, sa du. Ja, läs klart då. Ja. Nu! Fan vad smart jag är! Vad är det som är så smart? Vänta ska du se. Nej. Nu har jag fattat. Det här är ju för fan som mästarnas mästare. Så! Där! Kan ni hjälpa mig att bära bara? Jag ska bara... Kan jag ta det nu? Det här är inte Alltså, det här är ju inga bollar. Jag har inga grejer nu. Inte nu. Jag får inga grejer. Men det här är ju bara andra testet.
Det kommer massvis med tester, så att det är inte vinnaren Kåres inte Jag ännu. vann ju. Nej! Nej. Det var ju inte bollar! Var det inte bollar nu heller? Först var det bollar, Okej, sen var det Claes, liksom... Ja. väldigt, väldigt kreativt måste jag säga. Men det enda jag undrar här, Claes, varför sprang du upp med en boll först? Det är en väldigt, väldigt bra fråga faktiskt. Jag undrade det själv när jag såg det. Där var jag lite besviken på mig själv faktiskt och min brist på fattningsförmåga skulle jag vilja säga. För du hade ju en bra plan där. Ja. Men först tänkte jag att jag skulle göra sönder dem redan där nere. Men då tänkte jag så här att då kommer säkert de protestera och säga så här, det är ju inga bollar du bär upp. Så då tänkte jag bära upp lite bollar och lägger dem där uppe. Och jag menar, och då, sen blir det före detta bollar. Så att Det blir säga. det. Men de ligger ändå, det har varit en boll, det går inte att Men ifrågasätta. i brevet stod det inte bär upp 3 före detta bollar. Nej, det gjorde det inte faktiskt. Utan så det här vi är ser det. Jag på bar, bilden inte upp, nu jag är... bar upp 3 bollar, men där uppe blev de före detta bollar. Nej, för 2 blev ju före detta redan där nere. Kolla nu på bildbevis. Nu kommer det med 2 tomma men systemkassar. nej, de är inte tomma. Det är 2 tomma systemkassar nästan. Men ursäkta mig. Om det hade stått så här, bär upp de här 3 små söta valparna och de hade sprungit därifrån, hade du dödat dem då? Om jag hade kunnat vinna det, absolut. Det kan jag säga. Det finns inte en hund som hade levt om jag hade kunnat få de grejerna. Så här är det. Det går faktiskt att köpa en fotboll utan luft i sportaffären. En Tack. boll är en boll även om det inte är luft i den. Tack. Blankt Var David. hittar du kniven? Har du alltid Han har med alltid- Jag dig? bär alltid kniv. Bär alltid Ifall. det. Så ifall det kommer en boll i vägen. Jag tror att det är dags att summera poängen för den här kategorin. Det ska vi här göra. var Då ska vi se. Då blir det så att Eva fick 7 minuter och 42 sekunder. Pia 4 minuter och 15 sekunder. Kodjo 3 minuter och 46 sekunder. Bianca 3 minuter och 42 sekunder. Grattis! Säg tiden. Andra plats. Och Claes 1 minut och 31 sekunder. Då skulle jag säga som så att ställningen totalt då med de här 2 testerna är att både Claes, Pia och Kodjo har 7 poäng vardera. Sen så har vi Bianca på 5 poäng och Eva på 4 poäng. Okej. Än så länge. Men det kan hända en massa. Ja, har vi laddat upp med nästa klurighet? Det har vi. Här skulle man kunna säga lite skojsigt att vi ska se på något som är bäst på häst. Är du lite ordvitsare i båten? Ja, lite så. Ja. Det skulle jag säga. Ja. Jag har vunnit en silvermedalj i SM i ordvitsar. Så, SM med ordvitsar? ja, det gör det absolut. Det, Okej, jag tror vi går vidare. Tjabba! Hallå! Test 499. Måla ett porträtt av en häst. Medan du rider på en häst. Bästa porträttet vinner. Du har 15 minuter på dig. Din tid börjar nu. Ja, visst. Okej. Och det största problemet är hur man kommer upp på hästen. Ja, men det gör man på vanligt sätt bara. Ja, våra deltagare ska alltså sitta på en häst som rör sig och samtidigt måla av en häst som står still. Hur svårt kan det vara? David, vem eller vilka ska vi börja med? Jag tänkte att vi kunde vara lite wild and crazy och se ett hopligt collage av hela 4 stycken. Det är alla utom Kodjo. Jag blir ni oroliga, va? Skakar inombords. Ja, så här. Är det värdigt för en människa i min ålder att hålla på så här? Jag sitter väl ganska stadigt här. Ja, fan. Oj, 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 oj. Det här var ändå ett försök till ett rakt streck. Ja, jag hade 2 penslar. Ja, nu börjar jag fatta. Gud, stå still. 4 ben. Vad är det för typ av ben? Det är som att det är något mer hår än ansikte, typ. Åh, Gud! Ibland måste man bara erkänna när konsten är klar. Det är klart. Den är perfekt. Det är klart. Ja. David, ser du? Alltså själva, jag tror inte jag kan få målningen så mycket bättre. Men det hade jag nog inte fått även om jag hade stått på marken.
Ja, det var väl kanske lite orättvist. Det är väl några av er som har ridit tidigare. Claes står väl till och med ektestar. Man ser väl på sitsen jag har att jag har ridit tidigare. Jag tycker man ser det här avspända lite grann. Det är ungefär som att jag går ut och köper mjölk eller någonting. Ja. För mig, hästen är bara en förlängning av mig själv, ser man ju här. Så att... Jag är ju väldigt glad att du inte stack ner hästen med den där kniven som du alltid bär på. Jag tror att många är väldigt glada. Får den stillastående. Hade de sagt bär upp hästen och lägg den i en cirkel, då hade jag... Antar att Kodjo slapp det här för han är ju superallergisk mot hästar. Ja, nej, det var inte ett problem. Det här har jag löst åt dig. Så du gjorde en liten justering i testet bara, så det gick jättebra. Spännande. Sätt er ner. Böj så, alltså upp samtidigt. Men det Upp, blättrar om då på upp. Där, så möts ni. Bra. Och så är vi igång. Nu tittar du på hästen lite så du ser. Säg inte åt mig hur jag ska använda min kreativitet, David. Nej. Det är så förnedrande för alla involverade. Färdigt! Stoppa klockan! Ja, wow, 3 minuter. Tack, hästar. Det här är ju Ja, så löste du. Mycket bra löst där, David. Det får vi be att ni vänder upp er konstverk så att vi kan få bedöma dem här i realtid. Så där, ja. Kodjo. Det här är inte min. Kom igen nu. Jo då. Den var ju jättefin. Alltså, Alltså, helvete, ingår han är väl ändå utanför tävlan. Han har åkt runt på hade någon inte jävla hjälp. brygga. Nej, men vet du, så här. Men inte det för att vara går så. ju fortfarande. Det är därför det vi red på. Den skuttade det till finns ett ibland och var väldigt hotfull. rättvisepatos i den här panelen, men helt förgäves, för här är det jag som bestämmer Men Babbe. och Kodjos ritt är godkänt. Och jag vill Vad också var det tillägga... han målade av? Om var han allergisk för hästen han målade av? Däremot är det lite problem med det. Är det ur hans fantasi? Nu gör vi så här Ni att skuldbelägger ni mig. ska alldeles strax få poäng, men här känner jag att jag skulle behöva in lite expertis. Så jag välkomnar in direkt ifrån Antikrundan Knut Knutsson. Välkommen Knut. Du har ju passerat mycket konstverk under dina händer. Och när du ser det här, tror du att någon av de här aspiranterna har en konstnärsframtid? Ja. Så här är det, Kodjo. Va? Ja, 5 poäng. Men gå Sorry. inte igång. 1 poäng. Va? Är du säker på att det är min du menar? Ja, alltså det var Hur ju kan tack du vare... sitta Du hade med kommit den? betydligt högre upp om det hade varit en häst. Ja. Så är det. 2 poäng. 2 poäng. Det blir till Eva. Det är lite för lågt känner jag. Och jag säger så här också, hörni. Här har ju Eva då för att riktigt tydliggöra vad hon tycker om hästar. Ja. Ritat ett hjärta. Nej, du har fel. Förlåt Målat att ett hjärta. det är svårt att se för det hoppade till. Men det står I love Babben här. Hästen Ja, men var då blir ju färdig. 2 poäng ännu bättre. Jag vill bara ännu- säga att hästen var färdig, men sen hade jag så mycket eoner av tid. Och då bara skrev jag av ren inspiration. Och I love då ber Babben. vi att få 3 poängar. Sen kommer 3 poängen här. Ja, jag tycker inte du ska tänka ett varv till, Knut. För att ofta sådär, när man ligger i framkant Claes, konstnärligt... det är precis vad jag har gjort. Ja, tänk ett varv till. Tänk Det är lite till. precis vad jag har gjort. Jag tror inte att du... Utan Pia, Claes, titta på Pia. kan vi få låta Knut prata nu och höra motivationen? Och då är det så här att Döda inte Knut. Bianca... Hade det varit nu att man skulle gjort 2 hästar. Titta här. Det är ju fantastiskt. Först en häst här. Och hur svårt är det inte, Bianca, att måla en som står vid sidan om? Vadå en häst? Det här är ett porträtt. Ansiktet är ett porträtt. Är det siamesiska Det är hästar? väldigt brett. Vadå? Nej, det här är håret. Det är luggen. Den hade lång lugg Nej, men här. du ser ju att det är 2 hästar. Ja, Knut har ju det är rätt. Det är ju 2 hästar. Nej, men det ser du väl att det är inga färger heller. Den är ju rätt. Då ber vi dig att dela ut de 2 sista poängen. Nu står det alltså mellan Claes och Pia här. Ja. Berätta vem som får 5 Undrar ditt och en liten program. motivation. Den som får 5, Ja, tack. det är Pia. Pia. Pia, du får 5. Den är lite att hänföra till de berömda Göteborgskoloristerna. Claes! Va? Eller hur? Nej, men dra inte ner Göteborg i smutsen här. Vi tackar Knut Knutsson, expertkommentator. Tack
så hemskt mycket. Nytt Knutsson. Och det här tror jag kan ha kastat om lite grann i ordningen, eller hur? Det stämmer, det har hänt grejer. Det är nämligen så att Pia har tagit ledningen med 12 poäng. Sen är vi Claes på 11 poäng. Och Eva är på en egen plats. Som 6 så poäng. ofta Och förr. den platsen är sist. Jaha. Ja, Pia. Jag vill vara en fin människa och skänka det här till de övriga priserna. Oj. Va? Men ingen vill ha det. Chantil. Du tar tillbaka vattnet då, eller? Nej? Som jag. Tack så hemskt mycket. Ja, det här ger jag inte bort, för det här är min pensionsförsäkring. Ja. Det tänker jag behålla. Det här kommer ni att fångra. Då har vi kommit till en programpunkt som heter Mitt i programmet. Och där ska vi lära känna vår gäst lite bättre. Och av någon anledning så har jag gått med på att David ska få ta hand om den här punkten. Över till dig, David. Tackar. Okej. Eva. Halloj. Vad skrattar du för nu? Då ska vi se. Nej, men jag var så glad att det inte var, Jo, jag. ja, jo. Jag kände det. Ja. Jag ska ställa några frågor Ja. till vår gäst Eva. Hur mås det? Just nu? Jag känner mig lite rädd nu. Jag tycker att alla tittar på mig. Lite rädd? Ja. Nästa fråga. Är det ett par byxor som du har på dig? Det är en sparkdräkt, en byxdräkt, alltså en sparkdräkt. Sparkdräkt? Sån där som bebisar har. Bebisdräkt? Ska jag skriva Ja, bebis? en bebisdräkt. Bebisdräkt. Eva, du kommer ju ursprungligen från ett par föräldrar. Ja. Ett par stycken, ja. Jag har gjort lite research. Jag märker det, Ja. absolut det. Jag Från ett ber om par ursäkt. föräldrar. Ja. Jaha, vad heter de då? De heter Finn och Kerstin, två av dem. Finn och Kerstin. Ja. Finn och Kerstin. Finn, det var lite ovanligt namn. Ja. Det är lite norskt. Okej, men det här leder oss in på vårt nästa test. Det är dags att spela Finn Finn. Den där tror jag bestämt hade gjort själv. Ja, jag tycker den blev ganska... Fin, ja. Ja. Ja, då. Testet går till som vanligt. Allt man behöver veta står i brevet. Så Eva, om du tar upp ett brev som sitter fast under soffan precis där du sitter och läser högt. Ja, lala. Nej. Nu är det jag som har fått den här uppgiften. Test 510. Finn de 5 personer som heter Finn bland de 10 som snart kliver ut på scenen till höger om er. Ni får inte lämna era... Ni får inte lämna era platser. Ni får inte kommunicera med personerna på scenen. Ni får 1 poäng för varje rätt. Finn, ni finner. Ni har 100 sekunder på er. Er tid börjar nu. Här kommer Då finnarna in. kommer de in här. Då ser ni nummer på dem. Hur många var de? 5 stycken Finn. 5 nummer. 5 Finn. Och då så ska ni... Kan du sluta kolla på min grej? Skriver ni ner 5 siffror behöver vi ha. Det här Jag tycker- är ju nästan väl lätt. Alltså, Ja, man vissa ser ju tycker det är ganska solklara direkt. Finn. Det bara skriker Finn om vissa. Ja. Medan andra, Ska det vara tilltalsnamn eller mellannamn? det kan vara... Det kan vara förnamn, efternamn. Finn! Inte Fick inte kommunicera. tillfälle Jag att fick inte säga något. Nej. Inte kommunicera. Nu är med du dem. kommunicerar inte med väldigt, dem. nu är du väldigt nära att bli Okej, diskad hur många där. var så det? ligg 5? lågt. Var det 5? 5 stycken stycken siffror ska ni skriva Jag är ner. klar. 5 siffror. Det är Med jättebra, varandra. Claes. Du kan sitta och vara tyst bara. Nu vart det tufft för Claes här. Åh, vad svårt. Okej. Bianca, har du fått ner alla också? Okej. Då kan ni lägga ner era griffeltavlor. Tiden är ute. Och sen så ber vi ju då de som inte heter Finn att vända sig om nu. Våra 5 falska Finn. 3, 4, 6. Den rätta raden är alltså 3, 4, 6, 8, 9. Nej, Claes. Claes. Jag har inte gjort det. Det finns på Nej, men film jag här. stod ju bara och räknade hur många rätt jag hade. Lägg ner kriten. Eva, var det här lätt tyckte du? Jag tyckte en var lätt. Ja. Den man hade Vem rätt. då? Ja. Vilket Min nummer? pappa Ja. som står här. Nummer 3! Det var trevligt. Nummer 3! Ja, men den Kolla! hade jag rätt på. Och jag har inte träffat hade honom jag på ju rätt. jättelänge. Ja. Hej! Det var superlätt. Den hade jag rätt Kolla! på. Redan. David,
Ja, vi ska säga tack till alla våra Finn. Ja, tack. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Ni är entlediga. Vänta där ute. Och så är det dags att titta på poängen. Den kommer här. Då ska vi se. Pia och Eva och Claes hade 2 poäng var. Och Kodjo 4 poäng, Bianca 3 poäng. Så Kodjo fick helt enkelt flest poäng. Jag vet mig en Finn när jag ser den. Då vill jag att vi tittar på nästa test. Vad roligt att du säger just titta. För nästa test handlar lite om det. Jag har valt att kalla det här testet Blinka lilla ärthjärna. Det var inte snällt. Hej, Halloj! läget? Bra! Ja, Bra tycker jag. bra. Hur tycker du att det går för mig? Ja, men det tuffar på. Ja. Du är här. Ja. Något särskilt som ska ske här? Vi gör som vanligt tror jag att vi kollar bara vad det står. Alltså, du har en förmåga att gömma de här lapparna. Jag kommer inte ge upp. Det finns hopp för dig och din brist på glädje. Åh, gud. Gud, vad nära dörren det stod. Man blir liksom lite rädd av hela din uppsyn, känner jag. Titta in i kameran utan att blinka. Den som klarar det längst vinner. Din tid börjar nu. Där kommer han. Ja, vad spännande. Ja, som ni ser, det här är ett oerhört påkostat program. Varje avsnitt kostar lika mycket som hela serien Downton Abbey. Så jobbar vi. Men när du utformade det här testet, du tänkte att det bara skulle vara så, inget mer utan... Ja, fast det är väldigt viktigt tycker jag när det är såna enkla tester att det är väldigt tydliga regler. Då undrar jag, David, vad betecknar en blinkning? Ja, enligt traditionell blinkpraxis så är det som gäller att det är alltså båda ögonen som ska slutas samtidigt. Och med ett öga fladdrar lite så räknas inte det utan de ska vara stängda vid samma ögonblick kan man säga. Så stängs de. Jag förstår. Okej, vilka börjar vi med? Vi kan titta på Claes, Pia, Kodjo och Eva först. Tänker jag. Vänta, vilken kamera? Den. Okej. Känner jag att jag redan har vunnit. Jo, det blinkar ju hela tiden. Du blinkar ju hela tiden. Nej, jag har små ögonryckningar! Gubben sprängs. Pass på. Där ja. Ligger jag bra till eller? Ja, det tycker jag. Gör det? Ja, kämpa. Det här kan du ta i mål. Kan jag ta det Ja, den här har du. Men det här är också fruktansvärt bra tv måste det Ja, vara. det är det. Ja, det är det. Ja, jag fick till pollen. Ja. Så det är det, vet du. Men det är det här med Nu mina rinner det föräldrar. ner. Nej, men jag Ja. kände, det var en grej som hände när jag var på Gröna Lund. För jag vann inte, man kan vinna när man ska dra ett snöre, så vann inte jag. Det gör mig lite ledsen när jag tänker på. Kanske visar sig nu att du har 2 porslinsögon och inte behöver blinka, att du inte alls har den instinkten eller Man blir ju drivkraften. väldigt ledsen när man inte får blinka. Var inte det. Jag har förstått det som att känslan är som att det svider liksom. Ja, så fruktansvärt. Ögontrakten. Det är jobbigt att jag vet inte hur länge de andra håller på. Nej, nu vet jag. Åh. Jag tycker du sa så här att det rullar på, det Ja, men jag tuffar tycker- på sa du. Ja, men jag tycker du är Jag kände så här, liksom, tuffa på, det kan ju, Inget att bli du kunde ledsen ha för. använt någonting starkare och säga tuffa på. Jag blir ledsen när det inte får blinka. Det kännas bättre om du blinkar lite kanske. Ja, det skulle. Där måste Du ser, jag blir ju ledsen också över att du misstror. Nära Det är blinkningsupplevelse. Ja, det kan det vara. Men jag... Det är mer att jag känner mig liksom... Nej, men Känner du gud! att du får kontakt med tittarna? Ja. Och Att det du gör ser mig rakt in i alla vardagsrum? allas själar och det är inte någon rolig historia. Märker ni att man blinkar inte själv när man tittar på det här? Man sitter så här liksom. Just det, man hejar på sig själv så här. Om jag sitter så här, då kanske jag hjälper mig själv där i bilden. Får jag bara fråga hobbiten bredvid där?
Tjaskigt! Nej men vad fan, han sitter ju där. Vad jag tänker fråga här det är då att det här var väl inte tidsangivelser vi såg nu? Det var väl inte så att jag... Jag tar ner peka. Ja, tack. Gör det. Du kan också luta dig tillbaka. Du får ha din plats. Om jag bara... Claes är väl lite intresserad av en tidsangivelse där. I förhållande till de andra, ja. Claes lyckades titta utan att blinka i hela 20 sekunder. Nej, det kan vara möjligt att han blev så här Jag var ju röd där på en 20 hel dag. sekunder. Du förändrade lite i hudton. Det var som att se en tomats livstid nedkortad på 20 sekunder. Som bara... Verkligen. Men jag måste säga, han öppnade ju aldrig sina ögon. Men det sa de inget om i reglerna att det skulle öppnas någonting. Har man såna grisögon då ska man få vara i fred, tycker jag. Det är inte mer än rätt. Hur ser tiderna ut, David, hittills? Det kan jag berätta. De här 4 vi såg här då, så hade Kodjo 17 sekunder. Va? Så det var alltså lite kortare än Claes 20 sekunder. Ja, alla så. Jag hade i alla fall mina ögon öppna ju. En kort stund. I 17 Sen hade Så jag hade sekunder. så här, öppna, stängda, öppna, stängda, öppna, Nej, men det stängda. var då, de var ju inte ihop. Pia på 43 sekunder och Eva på 52 sekunder. Men vi har Bianca kvar. Och tiden för dig att slå är då alltså 52 sekunder och 1300 delar. Och nu vet jag att du är ju tävlingsmänniska av rang. Så det ska bli intressant att se hur du plockar fram de här egenskaperna nu när det verkligen gäller. Varsågod och rulla bandet. Där kommer han. Nej, gud vad hemskt. Jag klarar ingen tid alls. Gud vad dåligt det där gick. Det började klia på en gång. Jag klarar inte. Det där var typ, vad var det ens? Det var typ 3 sekunder. Det där gick inte bra. Kom fram, Bianca. Kom fram. Vi måste prata om det här. Vad hände här? Var du övertaggad på något sätt? Ja! Det här är nog mitt mest skamfulla ögonblick i mitt liv, inklusive när jag kissade på mig på Vasamuseet. Jag bara, okej, den enda rätta taktiken är att stoppa in fingrarna i ögat så att de blir vattniga och sen bara kolla. Och sen när jag gjorde det, alltså, det var som att det gick inte. Det gick jag fick inte. Tvångstankarna bara, blinka då, kom igen då, blinka. Och jag bara, give in to the voices in your head! Intressant. Vi ser alltså här går man även en match mot sin inre röst. David, hur ser rösterna ut? Jag kan säga först att tidsmässigt så var det 3 sekunder på Bianca. Underbart i kort. Ja, och tveklöst då 1 poäng till Bianca. Då har Jag vi är tacksam för den. en ställning totalt där det har hänt en hel del grejer. Vi har Pia kvar i ledningen på 18 poäng. Sen har vi Claes. Ja. Claes på 16 poäng, Kodjo på 14 poäng. Eva har spurtat upp nu. 13 poäng. Du är med i matchen, precis som alla andra. Bianca 12 poäng. Det är otroligt jämnt. Okej, shit. Och dessutom är det dags för ett av de klurigaste momenten här idag. Det här är ett klurigt uppdrag därför att det är ett lagarbete. Det står 3 poäng på spel. Och vi har då delat upp våra testpiloter i 2 olika lag, våra ordinarie. Så det är ringrevarna, det är Claes och Pia. Och sen har vi påläggskalvarna här med Kodjo och Bianca. Och Eva, du kan också vinna poäng. Jag ska återkomma till det alldeles strax. För att den här tävlingen ska fungera så behövde vi 3 lagmedlemmar i varje lag. Så därför plockade vi in 1 stycken slumpvis utvald licensbetalare. Och det blev Lottie och Jakob. Ni är här idag tror jag. Hej, jättefin insats. Ja. Och kan du förklara tävlingen lite närmare? Ja, alltså om det här låter lite krångligt så det kommer bli värre. Vi tar och kikar lite på det. Okej. Det här är Jakob. Bianca? Det här är Kodjo och Bianca. Ni kommer att vara på lag. Jakob är en av SVT utvald helt slumpmässig licensbetalare. Representerar den tredje medlemmen. Tack för att du betalar. Någon måste ju göra det. Ja, men det är sant. Ni kommer även att ha med Lottie som kommer att hjälpa er att vara en del av ert lag. Ni kommer att genomföra den uppgiften i varsin ruta. Och vi ska dela ut de traditionsenliga breven. Jakob, du kan gå och ställa dig i den rutan där borta. Bianca, du kan ställa dig i den mittersta rutan. Vänta, stopp! Jag ställer mig där. High five!
Sätt på dig ögonbinden. Efter det, be Bianca att läsa sitt brev. Okej. Pia, Ja, nu ska du läsa ditt brev. okej. Du får inte lämna din ruta. Du får inte använda orden höger eller vänster på något språk. Sätt på dig hörlurarna. Efter det, be Claes att läsa sitt brev tyst innantill. Nu kan du läsa! Tack ska du ha du. Ska vi se. Det som står här i Claes brev är alltså att han inte får prata, han får inte lämna sin ruta och att det hela är klart när licensbetalaren har kommit till honom med en potatis. Det kan fortfarande finnas någon enstaka tittare som inte riktigt har förstått det här. Kan du ta det en gång till bara så att vi fattar? Supergärna, det fixar jag. Då ska vi se. Det är alltså 3 rutor. Ruta 1, ruta 2, ruta 3. Där står de 3 tävlande. I ruta 1 är det en låda med olika rotfrukter och grönsaker och så vidare. Härifrån ska då en potatis förflyttas dit. Men den här personen som står här, den får inte höra någonting. Den har hörlurarna på sig. Här borta står det någon som inte får prata, som håller för munnen där borta. Och sen här, den här får inte se någonting. Och då ska då den här potatisen ta sig då från ruta 1 och ända bort till ruta 3. Och där bryter vi tiden. Ja, och där har du lyckats kolla bort även mig som har hittat på det här testet. Om det är så att det är någon som tycker att det är krångligt, så tänk bara att så här, när potatisen är här, då är det klart. Det räcker gott och väl. Och Eva, du vinner 3 poäng om du redan på det här stadiet kan gissa vilket av lagen som kommer att klara det här på snabbast tid. Satsar du på ringrävarna eller på påläggskalvarna? Jag måste ju uppmuntra påläggskalvarna. Så att jag Vänta. Titta på licensbetalarna. Ja. Jag ser. Jag uppmuntrar dem också. Tack för att ni betalar licensen. Vilka av de 2 tror du? Ja, nu handlar det inte om dem, utan tack för att ni betalar. med. Ja, men nu ska inte vi gå i den vägen. Nu ska vi gå på vad jag Kan tror. vi få ett svar, Eva? Ja, det kan ni få. Och jag tror på påläggskalvarnas Påläggskalvarna. kapacitet. Okej, då börjar Då skriver jag potatiskampen. Vad vill du? Jag ska... Om man, En spade? ja, alltså skit i spaden. Gräva! Vi ska gräva något Ja. ur jorden. Vi ska plantera. Ja. Plantera saker. Potatis! Ska hon ha potatis? Ja. Har du potatis? Ta ett äpple! Ett litet! En liten! Tugga! Chips! Ta ett chips! Ett stort chips! Ett vadå? Äpple! En liten tugga på äpplet! Nej! Nej, nej! A, B, C, D. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. P! På! Tugga på äpplet! Nej, vänta! Ska han fortsätta äta på äpplet? Nej! Nej! Ät inte på äpplet! Det här är ett ägg eller en potatis. Det är ett ägg! Nej! Här är inga potatisar. Morot! Nej. Potatis! Är det det? Potatis! Ja, vad ska hon göra? Kasta hit den! Säg något. Eller? Du ska kasta den till mig. Nej! Det var en lök! Det var en lök! Potatis! Känner du inte igen en potatis? Du får väl känna hur potatis luktar. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, O, potatis! Potatis! Ge, Kodjo! Ge potatisen till Kodjo! Men jag hittar ingen potatis. Där tror jag du har en potatis, Den. ja. Jag tror det, ja. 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 Ja! Ja. Lottie, kom! Får jag lämna rutan? Ja, Kom. vänta. Kom rakt fram! Rakt fram, det är jättebra. Jättebra. Nu ska vi se. Den där, det är babord och den andra är styrbord. Morötter. Äpple. Äpple. Där då! Potatis! Ja! Potatis! Och nu, följ min röst! Rakt fram. Rakt fram, det är bra, det är bra. Skynda på.
Gå rakt fram! Ta hand om Jag gubben. tänker att du får gå. Jag hör ingenting. Jag har massa musik här. Och nu tar du ett steg över. Här. Yes. Var är potatisen? Gå rakt fram, stanna! Och vänd åt andra hållet. Ett litet steg och där, rakt nedanför dig finns den. Fortsätt gå! Fortsätt gå! Vinklar åt potatishållet! Där! Bravo! Rakt framför dig, där, där ja, där. Och så gå rakt fram. Du har Claes precis framför dig. Rakt framför dig, där, bra jobbat! Heja! Yes! Kan ta hörlurarna och... Ja, jag vet inte riktigt hur det är med läsförståelsen här på Claes och Kodjo. Ni skulle alltså inte prata alls. Sa jag något? Det var det första som hände. Ja, vad fan. Nej, men jag pratar lite med mig själv. Jag pratar också med mig själv om en intern dialog. Jag tror vi båda är överens om att det var interna dialoger. Hade jag dömt det här så, enligt så mycket jag hörde att ni pratade, det hade inte varit godkänt. Då dömer jag så här att den med störst skrivbord bestämmer, och då bestämmer jag att ni är inte diskade, utan det var ingen av er lagkamrater som kunde höra vad ni sa överhuvudtaget, så att det hade ingen som helst påverkan på utgången. Nej, så är det. Då vill du kanske höra tiderna? Det vill jag väldigt gärna höra. Då var det så att lag Claes och Pia, då ringrävarna, klarade det här på 5 minuter och 14 sekunder. Ganska bra. Och sen så hade vi då ungtupparna, vad heter de? Påläggskalvarna. Klarade det här på 9 minuter och 45 sekunder. Nej! Så det är inte dubbelt så långt, men det är nästan snarlikt i alla fall. Ja. Fråga! Det här innebär att då Claes och Pia får varsitt 3 poäng, och Eva tyvärr fick inga poäng för du satsade på fel lag här helt enkelt. Men vi har grejer kvar. Ja, det är ett test kvar innan vi går till finalen. Ja. Hej. Jag tänker inte ge upp på dig. Ta en bild. Du kanske kan hjälpa mig där och läsa. På ett icke levande föremål som liknar dig. Den med bäst bild vinner. Du har en vecka på dig. Din tid börjar nu. Okej. Då ska jag be få upp bilden här på stora ledväggen så att jag kan försöka göra någon slags... Det här var intressant. Men då gissar jag, ska vi se här, ett pentroll. Ja, det borde vara Eva om man tittar på håret här. Men frågan är vem den här dödsmasken föreställer. Jag gissar Bianca på den. Pia då? Är hon en saffransdeg verkligen? Eller är hon är det en noshörningsunge? Eller är hon en snögubbe? Eller hon är färgglad. Jag tippar på saffran här. Sen tror jag Claes är en snögubbe. Och då blir du en liten noshörningsunge. Ska vi vända upp bilderna och se? Nästan. Kolla på 2. kroppsbyggnaden mellan de två. Förlåt? Mellan noshörningen och Claes. Det är ju... Du ser samma. Vi kan ta bara se vad det står i brevet här så vi får det. Ta en bild på ett icke levande föremål. Ja. Har du dödat den också? Med kniven? Nej, det här är inte roligt. Nej, men alltså, Nej, det här är inte roligt. ursäkta mig, detta är den. Och ni minns detta. Nelson. Det är Nelson. Som är död. Och den är död. Så att detta är ett icke. Det var levande när bilden togs, men det är tyvärr inte levande längre. Vilket jag sörjer väldigt mycket. Men jag identifierar mig mycket med detta djur. Jag tycker det är ett djur som både innehåller en väldig, vad ska jag säga, vänlighet, men också är väldigt farligt om det retas upp. Och sen är det ju också det djuret som är den absolut bästa sexuella partner som man kan ha.
fruktansvärt bra. De kan hålla på oerhört länge. Och det här vet du, vad har det här med dig att göra? Där är likheten, så att säga. Ingenting. Hur tänker du med snögubben? Känner du det som en snögubbe? Alltså? Nej, men det var skala 1 till 1. Det här var 12 timmar. Och, nej, men det var ett intensivt jobb. Och hela familjen var med i det här. Och min son, han ville hem. Han frös om fötterna. Jag sa nej. Så du skapade alltså den här snögubben för det här? Enkom. Och vad är historien bakom den där avgjutningen? Nej, men jag tänkte, gjuter av ansiktet. Det ser ut som mig, fast det är dött. Så du hade inte den där färdig, utan du gjorde ambitiöst. Hon har tagit den från perukavdelningen på någon teater som gjorde någon liten avgörelse. Bara för att du har gjort det med degen. Någon annan har gjort den åt dig. Det är fusk. Babben, vad blir poängen här nu? Vi ska ge lite poäng här. Och då bedömer jag att Eva fick 5 poäng här. Jag tycker det där var en bra... Då måste vi få se henne naken först. Ja, men jag är naken under. Vi är 4 till Bianca. Tackar, bockar. Sen är det ju då 3 till Pia och 1 var till Kodjo och Claes. Va? Men du har saknat ett poäng. Här får man för att man poäng. lyfter fram ett utrotningshotat djur. Uppdraget var inte lyft fram ett utrotningshotat djur. Nej, men alltså, få sympati för det. Nej, utan uppdraget var att hitta någonting som jag till och med skulle kunna ta, att det var en slags andebild av så dig. du tycker inte jag är lika en flodhäst? Nej, det där är en noshörning. Jag skulle säga för 5 poäng så skulle jag... Det är en noshörning. Ja, hade det varit en flodhäst... Ja, men då får jag med mig fel. Hade det varit en flodhäst... Är det noshörning? Ja, men då är det fel bild och skiter i det. Nej, men då får vi göra om det från början. Då har jag satt på fel djur. Nej, men det måste väl vara rätt regler. Jag gick ju hit med en flodhäst och nu är det noshörning plötsligt. Ja, nu har jag dömt. Är det någon som är sugen på lite resultat kanske? Väldigt sugen på resultat, för här tror jag kastar om lite i tabellen. Då kan jag berätta att det ser ut som följer att Pia har 24 poäng och leder med det. Claes har 20 poäng och Eva har 18 poäng. Men det är dags för final. Ja, då är det dags för finaltävlingen. Bianca ska få äran att läsa brevet, så hör upp och läs tydligt, Bianca. Test 132. Behåll en eller fler munkar på din pinne. Den med minst unikt antal hela munkar på sin pinne vinner. Ni har 100 sekunder på er. Er tid börjar när David säger till. Just det. Jag ska förklara det här. Det här kommer bli tydligt. I er låda har ni alltså en pinne med ett antal munkar på. Ni bestämmer själva hur många munkar ni vill ha på pinnen. Det gör ni här nere i lådan i smyg. Så se till att ni inte visar för mycket av det, för det är en hemlighet. Sen är det då det lägsta antalet som vinner som är unikt. Alltså om flera har samma så räknas det bort. Till exempel om det skulle vara så att du har 2 munkar, du har 2 munkar, en munk, 3 munkar. Eftersom ni båda har 2 munkar så åker ni bort. Eftersom ni båda har en munk åker ni bort, då vinner du på 3 munkar. Ett exempel. Man får inte ha 0 munkar, man får inte ha några halva munkar, utan det är heltal som gäller. Det är 1 munk till 5 munkar. Är ni beredda? Ja. Er tid börjar nu. Då är vi igång, hörni. Hur går tankarna? Kodjo, du kan väl i alla fall låtsas ta några munkar, Kodjo? Även om du försöker vara så unik. Jag har lagt ner min... Eva, hur många munkar tänker du ha på din pinne? Den kommer snart få se. Vad har ni? Hur går tankarna här? Tyst, det ser ut som du ska luftflytta munkar, Claes. Tyst! Ja. Du får inte stå och säga. Du kan ju inte... Nu får vi bryta hela tävlingen om du håller på här borta. Jag håller ju på att spela teater här borta på min sida. Pia, hur många munkar tänker du bjuda på? Ska jag säga det nu? Då blir det... Nej, Pia. Säg inget. Du får se, du kan ljuga, du får se vad du vill. Jaha, nej men jag tänker göra en sån här och liksom ha alla på. Alla på, okej. Ser ni till att dölja ert resultat noggrant? Så ska vi snart redovisa. Är alla nöjda? Är alla klara? Nöjd kan jag inte säga att jag är med. Då hjälper publiken till att räkna ner. 5, 4, 3, 2, 1, nu! Ta ut händerna ur lådorna. Så ska vi redovisa och se vad som händer. Vi börjar med Bianca. Bianca har valt att ha 1 munk på sin pinne.
Vinner hon då? Kodjo har valt att spara 2 munkar på sin pinne. Det innebär att Bianca fortfarande har lägst antal munkar på sin pinne, som är unikt. Ett unikt antal. Okej? Inga frågor så här långt? Nej, det är Det är otroligt spännande. Spännande. Ja. Eva har valt att ha en munk på sin pinne. Det innebär att Bianca och Eva suddas ut. Ja, jag börjar bli orolig. Kodjo är den som leder på 2. Kom igen! Jag ska bara göra en grej. Nej. Då har vi kommit fram till Pia som har valt att spara 2 munkar på sin. Du förstörde ju! Det här innebär att om Claes har en munk eller 2 munkar så kommer vi att spela om. Claes har valt att spara 2 munkar. Alla sätter tillbaka pinnarna i lådan. Vi börjar om. Er tid. Men ska man lägga på de gamla munkarna igen? Vill du ha nya munkar behöver inte vara färska munkar. Det kan vi spela med dem. Det här är bara spel. Det är inte mat, det är spelpjäser det här. Ja, men jag frågar om jag ska lägga dem på pinnen Nu går det igen. lite snabbare. Det kommer ta 20 sekunder. 20 sekunder. Er tid börjar nu. Försöker ni tänka till lite och inte göra exakt samma. Eller så gör ni exakt samma och tänker det är nog ingen som är så dum. Och så 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ta ut händerna ur lådorna. Då ska vi se igen hur det gått. Bianca har valt att spara 2 munkar på sin pinne. Kodjo har valt att spara 1, 2, 3, 4, 5 munkar på sin pinne. Hittills leder Bianca med sina 2 munkar. Vadå aj då, Claes? Hur många har du sparat? Eva har valt att spara 4 munkar på sin pinne. Alltså 2, 4 och 5. Pia har sparat 1, 2, 3, 4, 5 munkar på sin pinne. Det innebär att Kodjo och Pia är borta ur tävlingen. Har inte chans att vinna. Det är en som får poäng och som får 5 poäng här i finalen. Det är alltså Bianca som leder med 2. Om Claes har 2 så försvinner ni. Då får Eva de 5 poängen. Om Claes har 1, då vinner Claes och får 5 poäng. Och resten, ja det får vi se. Claes har valt att spara 4 munkar. 1, 2, 3, 4 munkar. Nej! Det betyder att Niklas och Bianca får 5 poäng. Hon har ju ätit. Ja, men det var en liten... Så länge den är hel så. Stort grattis till Bianca för finalpoängen. Bianca är segrare och ni är välkomna tillbaka till era platser. Varsågoda. Efter det här rafflande munkracet då vill man ju veta hur blev slutställningen? Vem tog hem det här? Ja, det som hände var då alltså att Bianca vann och fick 5 poäng i finalen. Hon fick komma upp i 21 poäng, men det står sig inte mot Pias 24 poäng. Pia Johansson vinner! Pia kom fram här till Pia Johansson tar hem det här. Kolla. Och vad har vi då lärt oss ikväll? Ja, vi har lärt oss att en skådespelare kan fälla tårar utan att blinka och bollen är inte alltid rund. Och Pia Johansson kanske inte kunde få upp 3 bollar samtidigt för ett slutande plan, men tack vare sitt heliga vatten så är hon bäst i test. Och jag säger tack så mycket för att du tittade ikväll. Vi ses igen!